Zlatan Ibrahimovic, varmt välkommen tillbaka på besök till Malmö FF. Stort tack. Hur känns det att vara här? Det känns fantastiskt. Mycket kärlek, mycket glädje. Men det brukar vara så när man kommer hem. Även om vi vinner eller vi inte vinner. Så mycket energi där ute och det är precis som det brukar vara i Malmö. Så fantastiskt. Berätta varför du ville komma hit på besök. Nej, jag fick ett samtal. Vi ska fira Allsvenskt 20:e trofén med två stjärnor. Så tänkte jag, ni har inte två stjärnor, ni har tre stjärnor. För tredje kan komma också och fira med er. Så det var ingen tvekan. Det är klart jag ville hem och känna av den här energin, pulsen. Och jag har aldrig fått vinna SM-guld. Så jag fick hålla i pokalen åtminstone, så det är det närmaste jag kommit. Så det var kul. Kul att komma tillbaka där allt startade och få se det här. Där min resa har tagit det till, så det är bara positivt. Mycket energi som jag sa och värme. Det är mycket värme och kärlek där ute. Stor passion för fotbollen. Och sen är vi vana vid att vinna. Det är klart, vinnarna ska vara på en plats. Du var ju del av ceremonin här också och räckte över pokalen till Marcus Rosenberg. Vad säger du om ditt bidrag och din del av ceremonin? Nej, jag var där och njöt bara av publiken, av laget och den här energin, adrenalinet som snurrar runt. Så jag var bara där och njöt och ville känna av glädjen och njuta tillsammans med hela staden. För jag tror inte bara det är de inne i arenan och spelarna som njuter och ser det här fantastiska. Det är allihop från Sverige, men framförallt Malmö då. Det är vår stad, så det är vi som styr Sverige när det gäller fotbollen. Det är ingen hemlis. Det betyder ju rätt mycket nu det här med de två stjärnorna på bröstet. Vad skulle du säga att det betyder för Malmö FF att få sätta dit en stjärna? Ja, det är bevis på att, eller två stjärnor är inte bevis på att Malmö är största klubben i Norden, utan det är ett resultat för hårt jobb som Malmö har gått igenom, men inte bara i år utan alla åren som har gått. Och vi kan ju säga med stolthet att vi har vunnit flest allsvenska guld. Även om jag inte har vunnit det, så känner jag att jag tillhör den kategorin som har vunnit den. Så vi är störst. Det är pokalerna, troféerna talar för sig själva. Nummer två stjärnor, jag tror att det är någon annan. Nej, det är ingen annan som har det. Det är vi som har det. Jag tror det kommer att dröja lång tid innan någon annan får det. För så länge Malmö MFF existerar, så kommer ni och ingen annan komma förbi. Kanske hinner vi sätta dit en tredje innan någon annan hinner upp till två. Ja, det är större chansen att någon annan ska få två. Det når du rätt till. Du la ju själv ut den bilden på din Instagram när det blev klart. Berätta tankarna bakom det. Jag följer ju MFF. Jag vet vad det betyder när man får två stjärnor och jag har fått vara ute i Europa och vunnit mycket, och jag vet för klubbarna vad det betyder när man får vår tionde titel, att man får lägga dit stjärnan. Och jag har spelat i flera klubbar som har en del stjärnor, så det är stort. Det är det klubben strävar efter, och det är det man vill ha ju. Så ju mer du vinner, ju större blir du. Och det här är betecknet på att du har vunnit ett, en eller fem, utan det är 10. Så vår stjärna är 10 på troféer, allsvenska guld. Så, men det är en, det är två. Och tredje som sitter här, så det är helt okej. Du är ju, som du säger, du är van vid att vinna, har vunnit titlar år ut och år in. Vad är det som driver dig till att vinna? Jag tror man ska aldrig känna sig nöjd. Det är mentaliteten från MFF. Det är här allting började ju. Det är här man lär sig vad det handlar om. Min tid när det gällde seniorfotbollen, A-laget då, den blev kortvarig med tanke på jag blev köpt och jag blev flyttad utomlands tidigt. Så, men man fick lära känna, man fick känna av de äldre spelarna, den här generationen som var vana vid att vinna, som gjorde allt för att vinna. Och jag var inne i en period där vi hamnade i Superettan
Och sen från Superettan kom upp direkt tillbaka till Allsvenskan. Så kultur, MFFs kultur är, handlar om att vinna. Vi ska vinna oavsett. Och det är vi vana vid och det är det vi jobbar för och sliter. Så, och resultaten är där. Så fakta talar för sig själva. Det är många som pratar om det numera att vinnarkulturen sitter i väggarna här. Så vad säger du om det när du kommer hit? Är det någonting du märker av och kan sätta ord på? Men så är det. Det är framförallt i pressade situationer när man är tvungen att vinna, vinner man. När det är, hur ska man förklara, när man inte är tillräckligt bra, man vinner. Så det handlar inte om spelet utan det ligger i ditt DNA. Och det är något du får lära dig under tiden du är här. Antingen om du kommer som ungdomsspelare upp i A-laget eller om du kommer in direkt i seniorlaget. Värvar då så, nej, man får känna av den. Man ser historiken, man ser äldre spelare som är på plats. Idag såg vi fantastiska legendarer från MFF som fick komma in på planen och njuta av stunden. Men det är där allt har börjat och tagit det till 2017. Så, och nu den här generationen kommer föra det vidare. Så ungdomarna som kommer upp och får känna på det här, det smittas av. Men även i ungdomsleden, där har man traditionen att vinna också. Så oavsett vilken ålder det är så ska man vinna. Du var ju här i november 2015 och spelade här inne när du var här med PSG. Gjorde mål och det blev 5-0. Nu så här med lite distans till dig, vad säger du om den upplevelsen? Ja, för mig handlade det mycket mer om den, än om bara om den matchen. För jag kom tillbaka till där allt började. Det här mina rötter är. Det här jag föddes. Det här jag växte upp. Det här jag bodde fram till 19-20 år. Och få komma hem och representera ett annat världslag. Och få möta mitt gamla lag, staden jag kommer ifrån. Oavsett resultat så är det glädje, det är kärlek och energi. Så för mig var det mer än bara den matchen. Det var komma hem, få träffa Malmö, få träffa folket. De får se mig live, vilket man inte kanske får se varje dag. Och de får se mig spela. Så nej, det är minne för livet. Minns du känslan precis när du gjorde det där målet? Minns du hur du tänkte då? Det, du vet, när jag kommer in på plan och spelar allt, jag switchar off totalt. Det handlar om att vinna, precis som jag förklarat, den här kulturen från MFF. Det är för mig när jag kommer in på plan, allt innan match är kärlek. Under 90 minuter jag ska vinna, oavsett vem jag möter. Oavsett vem som är på plan, jag ska bara vinna. Efter matchen, då är det kärlek igen. Så när jag gör det mål, klart, jag gör det för mitt lag, jag vill vinna. Men samtidigt såklart det mot mitt gamla lag. Men jag tänkte inte så mycket på det. Det var mer adrenalin. Och jag tror publiken njöt också av att jag gjorde mål. Så oavsett om det var MFF eller PSG. Jag tror de var glada ändå. Det var symboliskt. Det blev det på ett sätt. Sist men inte minst, Zlatan. När får vi se dig på planen igen? Vi får se. Jag kämpar varje dag. Det har gått, vad har det gått, 6 månader om något. Så jag tränar varje dag, jag kämpar och jag sliter. Så som jag sagt innan, när jag är redo, är jag redo. Jag snabbar mig inte på för något, utan när allt är bra, då är jag på plan och spelar igen. Så. Men det är inte knät som spelar, det är huvudet. Knät behöver bara följa huvudet, så jag är inte alls orolig. Det låter bra. Stort tack ska du ha och lycka till när du väl kommer tillbaka. Tack så mycket.